Här kan det bli öppet nu för Widell som sticker. Linus Widell. Widell håller undan, men Niederbach är stark. Och som han välter in Widell i sargen. Hur gick nu detta? Nu är Södertälje-supportrarna oerhört oroliga naturligtvis. Hur har det gått med Widell? Och Niederbach som ser ut att be om ursäkt direkt här när Norrby vill markera. Och det är en ångerfull Niederbach som det såg ut direkt ifrån den där händelsen. Tacklingen då